tänkte jag gå igenom hur man använder markeringsstift. Markeringsstift använder man då när man har borrat hål med ett träborr med centrumspets. Och ska sätta ihop träbitar med centrumtappar eller träpluggar som man ibland kan kalla dem också. Om vi tänker oss nu att jag ska sätta ihop de här träbitarna så här. Genom att sätta i träpluggar. Jag börjar med att märka ut vad jag ska borra. Jag tänker bara ett hål där och ett hål där. För att veta ungefär hur djupt jag ska borra nu så ska jag borra ungefär halva djupet på den här pluggen. Och så sätter jag en tejp där jag vet att så här djupt ska jag borra. Och nu gäller det då när jag borrar att jag faktiskt har en borren helt lodrätt. Nu när jag har borrat det här så ska jag sätta i de här markeringsstiften i hålet. Och då lägger jag den platt på bänken. Jag vet att jag vill ha det tätt där. Ibland kan man lägga en bräda som hjälper till att styra den där. Och sen så faktiskt trycker jag ihop dem. Sådär. Ifall ni nu tittar noggrant så har jag fått en markering där. Och en markering där. Ska bara borra samma sätt och sätta ihop det. Då sätter jag centrumspetsen på träborret. Sätter jag i det hålet där jag har markerat. Och så borrar jag ner till tejpremsan. Sätter jag bara i dem där och trycker ihop. Och då hjälper de pluggarna till att fästa ihop det här. Att använda markeringsstift och använda borr med centrumspets går naturligtvis lika bra att använda i pelarborrmaskinen om man så vill. Och då kan du ställa in djupet på själva pelarborrmaskinen och slipper tejpa. Så, nu är det din tur att prova. Lycka till!